Och nu, mina vänner, ska det handla om VM i ishockey. Första mötet mot ryssen blev turneringens bästa match. Ryssarna tog ledningen med 1-0, Tre Kronor kvitterade till 1-1 och nu är föreställningen 100% dramatik när Arne Karlsson ger Sverige ledningen. Det målet, som alltså gav 2-1, tände förhoppningarna. Men ännu var matchen bara i början av andra perioden. Ryssarna har slagit oss ur underläge tidigare. Ja, apropå det så har Tre Kronor inte sedan 1963 vunnit i en VM-match över Sovjet. Men här låg nu chansen snyggt serverad. Tre Kronor sprutade plötsligt färg och fantasi. Den ryska kedjan satsade frenetiskt, men försöken strandade på ett kompakt svenskt försvar där Honken i mästarform parerade allt. Så blir det 3-1. Lars-Göran Nilsson, tack ska du ha. Nu gällde det om Honken kunde hålla tätt i ytterligare 20 minuter. Om lagets nerver i övrigt skulle hålla för den slutspurt som var att vänta från ryssarnas sida. Ett ryskt ishockeylandslag ger sig aldrig. Den erfarenheten har vi och får vi nu plötsligt en ny påminnelse om. Charlamov sätter dit 3-2 och det har gått bara halvannan minut av slutperioden. Knappt hade vi torkat bort kallsvetten förrän detta ljuvliga händer. Tord Lundström gör mål. Han gör mål och vi leder på nytt och vi leder med marginal. Och Tre Kronor leder med all rätt. Laget spelar denna minnesvärda kväll en ishockey av toppklass och vinner smått historiskt över ryssarna. 4-2, och tack för det. Det blev silver till slut.